God dag på er mina vänner, hoppas det är jättebra med er, med mig är det i alla fall jättebra. Det är livet lyckligt på och jag njuter av det fina solskenet, något det har regnat som fan den här sommaren. Jag hoppas i alla fall att ni har ett fint väder där ni bor och ni kan titta upp och se leende moln mot det. Vad fan är leende moln? Jag bara babblar på i vanlig ordning, men som sagt jag hoppas i alla fall att det är jättebra med er. Och med mig är det jättebra. Jag tänker att jag ska dela med mig en liten spännande, lite annorlunda historia idag. Denna vackra måndag för att påbörja veckan på ett helt fantastiskt, roligt sätt. Eller ja, ni kollar förmodligen på den här videon på tisdagen, men i alla fall, det är i alla fall början av veckan. Så det är alltid något. Det är A for effort boys, det är A for effort. Men innan vi börjar vidare med historien så tycker jag att ni kan klicka på like. Dela gärna videon till någon som ni tror att ni hade uppskattat den. Och prenumerera, vi är snart på 1000 prenumeranter så det är sjukt. Men vi ska hoppa rätt in i dagens historia. Okej, så allting börjar med. För ett antal år sedan så bodde jag i en etta vid en smal gata. Det var så här, det var lite äldre hus runt omkring så jag kommer inte ihåg så mycket, men det bodde många yngre i det här området i alla fall som jag bodde i. Det var en student eller vad heter det, ungdomslägenhet. Huset mitt emot, nu tänker jag att det är två hus mitt emot, eller lägenheter mitt emot varandra. Hade fönster med mellanrum och i de här lägenheterna mitt emot så bodde det ett lesbiskt par. Och det, för övrigt brukade de ta sina så här, de hade ofta varit så här fylleslagsmål och fylleskrik och ja, som tjejer kan ha killar, ni vet. Ute på gatan. Och tillhörande det var ett sånt par som bodde där liksom. Och ja, ibland så med jämna mellanrum så ja, de ville visa upp sig i sexuellt liksom. Och det var ofta det att man såg dem get the things going, you know, om du förstår vad jag menar. De hade mycket högt sex, det hördes liksom på hela gården. Grannarna trodde att de blev misshandlade eller sådär utanför. Det var väldigt sjukt, men du kan tänka dig att hur ett lesbiskt par kan se ut. Det är ofta en som är mannen och en som är kvinnan. En har lite kortare hår, ser ut kanske lite grönt hår. Typ som man satt lite mossa på huvudet och den andra är jättefeminin. Ser ut som Fiona från Shrek ungefär. Men ofta var det så att folk typ knackar på. Vi kollade ifall någon blev misshandlad, för det var väldigt mycket skrik och sånt. Och tillhörande då, ibland gick jag också och knackade på, fan är det lugnt eller? Men då var de liksom stående morarrockare och kollade på mig så ut ifall tyckte att jag hade stört dem liksom. Men folk blev så oroliga för att det hände att de hade så här fylleslagsmål och sånt ute på gatan. Vem vet, det kanske var försoningssex som de hade sen efter. De kanske slogs först, för att sen gå in och försoningssex, men i alla fall det. Nu har jag berättat lite om mina grannar som man ofta såg jag sex. Om någon anledning så ville de liksom inte ha gardiner för heller. De kanske ville att folk skulle se dem. Men det hände i alla fall om man kunde kolla in det. Jag vet inte, jag brukade aldrig kolla in det. Jag har hört av en kompis att det var det som hände. Nej, jag skojar. Men yes, men jag har sett mina grannar ha sex. Och det var det som hände. Kommentera ifall ni har någon liknande historia. Och ja, jag vet inte. Just det var lesbisk. Ja, jag vet inte om det ändrade någonting. Nu fuckar mig för alla PK och Sverige på mig. Men det var på den historien om när vi har hört våra grannar se våra grannar ha sex. Kommentera på någon liknande historia och ha en fortsatt bra dag. Gilla, prenumerera och kommentera och dela. Puss och kram.